vad man tycker om sin orderstocksnuläge och förväntningar på antalet anställda, så väger man samman de frågorna och frågorna jag har, kommer det öka eller minska eller oförändrat. Och nuläget är ju att i bygget var väldigt pessimistisk om själva nuläget i branschen. Och det har fallit ganska kraftigt här redan för årsskiftet, och det hänger ju samman med att bostadsbyggandet föll ganska tidigt. Redan i fjol började bostadsbyggandet falla faktiskt. Men de frågar också hur företaget ser på ett års sikt. Så ser det något bättre ut? Och då ser det ut som i såna här indikatorer att företagen, jo men det ser lite bättre ut på sikt helt enkelt. Och det, de som prognosmakare får man ju liksom tro på det. De brukar ändå ha hyfsat rätt att där runt 2008 eller i mitten av slutet av 2008 så var man som mest pessimistisk om utvecklingen i slutet av 2009, och det stämde ju rätt väl, och man var som mest optimistisk här i början på 2010 om utsikterna för 2011, och tittar man på investeringsutvecklingen så stämmer de topparna och dalarna rätt väl när det var som sämst och när det var som liksom tillfälligt bäst. Sen kan SCB komma och göra som nu senast när NR-siffrorna kom, så har man reviderat hela utvecklingen från att det såg ut att vi hade jättebra tillväxt i branschen, 9% på helåret 2011, så var det nedreviderat till 4%. Men vi upplevde ändå som att vi hade lite högkonjunktur. Men hela bilden av återhämtningsförloppet har, i och med den nya revideringen av nationalräkenskaperna, omkullkastat den tidigare storyn också. Det får ju påverkningar hur man egentligen, hur mycket man ska tro på SCBs siffror, plus att de faktiskt tog bort den 10 miljarder på bostadsinvesteringsnivån. Men antalet sysselsatta är oförändrat, så helt plötsligt så undrar man hur hänger de här siffrorna ihop. Jag får inte riktigt ihop det. Så att ibland kan man bli lite snurrig på vår kära statistikbyrå. Men i alla fall, här är en sån här riktig indikator då hur många påbörjade bostäder vi har. Och apropå då den här politiska diskussionen vi har haft där om subventioner. Ja, subventioner funkar, att det byggs mer bostäder. Ja, de är kostnadsdrivande. Nej, vi vill inte ha dem. Och här ser du, vi tog bort subventionerna, de sista större subventionerna i bostadssektorn innan årsskiftet 2011. Och det ledde ju till att det anlades väldigt många plattor, eller bostadsplattor, så kallade Odell, de så kallade Odellplattorna. Och sen vill man ju inte bygga så mycket mer direkt efter det. Och risken är väl att man nästa år, att företagen kommer att agera strategiskt. Det gör alla företag oavsett sektor. Att vet man att 2015 så får du en subvention för att bygga något, varför ska jag bygga idag när jag får pengar för att göra samma grej imorgon? Så, ja, men i den här prognosen har jag inte tagit hänsyn till några eventuella sådana störningar. Men annars är det byggloven då, de som man tittar på när man ska liksom bedöma lite utveckling några månader framöver, och den är väldigt lik bilden av påbörjandet. Att det är flerbostadshusen som egentligen ökar, medan småhusen har det trögt, och där har vi sett en strukturell nedgång och som hänger samman delvis med bolånetaket. Att nu har man tryckt ner nivån. Vi tror att det småhusbyggandet kommer att öka nämnvärt mycket. Det kommer att hålla sig på en strukturellt lägre nivå än vi har sett tidigare. Utan det är flerbostadshusen som står för uppgången. Och det är ju då, när man översätter det i investeringar, så gör ju det att nybyggnadsinvesteringarna nu börjar öka igen efter att ha fallit väldigt kraftigt i fjol. Men samtidigt har vi istället sett en kontinuerlig nedgång på ombyggnadssidan här under 2 år, och vi bedömer väl att det kan ske en svagare uppgång nästa år om hushållen då. Storyn är att hushållen då kan börja renovera igen, och även fastighetsägare fortsätter att renovera flerbostadshusen. Men nedgången på ombyggnadssidan har både varit inom småhus och flerbostadshus, det har varit en bred nedgång där, och den har ju tidigare lyft upp bostadssektorn när nybyggnaden har backat lite, men nu agerar den motsatt. Går man över till lokaldelen då, så hade ju den istället förra året, det här privata lokalbyggandet, det hade en väldigt god utveckling, och om vi ser så att det lokaler och anläggningar ligger efter bostäder i konjunkturutvecklingen.
Så nu när bostäder börjar vända upp, då är det istället på lokalsidan här, när det kommer till kontor, hotell, industri med mer. Det håller backa ganska kraftigt. Det här är halvårsförändringen, så som SCB just nu har sagt att den är i alla fall. Beror på om 2 år vet vi egentligen det sanna, det är då de definitiva beräkningarna kommer. Men det är de här siffrorna man har att hålla sig till. Och det stämmer också när man tittar, eller de följer ändå logiken när man ser liksom bygglovsutveckling. Om byggloven går ner och investeringar, då får man anta att faktiskt det är så det lite ser ut. Så prognosen är att de privata lokalinvesteringarna faller i år, som bäst planar ut nästa år, för vi ser ändå investeringssnackar och annat, så uppger framförallt energi eller vad det här, fastighetsbolag och annat att de ser att de får bygga lite mer projekt. Det finns projekt på gång och att de bara väntar på att den här osäkerheten släpper, så att vi antar att det ges uttryck nästa år. Men istället är det faktiskt det är de offentliga som har under tiden, under en lång period faktiskt, har kontinuerligt stiget. Det är ju kommuner och landsting, det har ju byggts mycket sjukhus och annat, så att de här har lyfts upp rejält, och det finns ett stort behov av offentliga lokaler också. Samtidigt ser vi att den landstingskommunala ekonomin blir allt mer ansträngd, så att vi tror att den här tillväxten nu som har skett under en kontinuerlig tid kommer att plana ut. Den här nivån som är uppnådd för de offentliga lokalerna är den högsta vi har sett sedan, ja, man har statistik på, det är tillbaka typ till 70-talet eller något. Så det är en ganska kraftig volym, en stor volym som bara för att hålla nivån oförändrad. Går vi sedan över till den tredje delen då, som är anläggningar, som också har då en privat och offentlig del som vi delar upp det i, så har den haft en liknande utveckling, i alla fall på de privata sidorna, att i fjol så utvecklades det ganska väldigt väl. Men istället så börjar i år, börja sjunkit. Och det här väger energiinvesteringarna väger väldigt tungt. Men som sagt, det vi ser i bland annat SCBs investeringsenkät, att man uppger ändå energibolagen att de ska investera med några. Men det blir ingen stark ökning, och det ser vi väl först just att det kommer igång då nästa år. Att privata anläggningsinvesteringarna kan öka. Och då är det byggs en hel del mycket vattenverk och avloppsanläggningar. Ni kanske har märkt att det är många gator som ändå är uppgrävda, så det görs ju mycket sånt. Går man ner på infrastruktursidan här, så hade den i fjol en halvdag, det var ju vägar som ökar, men järnvägar som är egentligen övriga anläggningar till största del. Anledningen till att vi skriver övriga anläggningar är helt enkelt att vi inte får statistiken från SCB om vi skriver att det är järnvägar. Det finns lite annat där också, så att då måste man skriva och skriva övriga anläggningar. Men till 99% kanske är järnvägar. Men för formens skull så sjönk det i alla fall i fjol. Och det vi sett nu i den nya budgeten, och det som kommer vara en förändring i den prognos som vi la här senast, var ju att då i tidigare höstbudget så hade man ju avsatt att infrastrukturinvesteringarna skulle öka totalt sett 2014. Även för att man hade dragit ner ganska mycket 2013, så var det prognostiserat ökning 2014. Men i årets budget, så när jag suttit och räknat ihop, så har man faktiskt lyft bort ganska mycket pengar, så att det ser snarare ut som att det minskar igen, och inte alls att de statliga anslagen till framförallt järnvägssidan sjunker lite. Men där är att man kan plocka till viss del underhåll, men här rör investeringar, och det är skillnad på underhåll och investeringar. Vi pratar alltid investeringar. Så den här kurvan kan ju se lite annorlunda ut, i alla fall att det inte är någon större uppgång på den offentliga delen nästa år. Och den privata är mer eller mindre oförändrad. Och bara för att tydliggöra det där med, det här kommer då från de tidigare planerna från regeringen i den här långtidsplanen. Att när man pratar om att man satsar mycket på infrastruktur och så. Det blir ju väldigt stora summor, så fort man liksom tar många års summor och slår ihop i en klump, då blir det alltid mycket pengar. Så är det ju.
Men om man plottar ut vad och det här är taget även från KI, vad faktiskt står i den här planen, så det är först 2015 och framåt som den större volymen man kan vänta sig kommer på anläggning eller den offentliga anläggningssidan. Att både i år och nästa år är det ganska lite pengar avsatt. Och det enda jag har gjort här är den röda är bara för att jämföra. Om man skulle anta att man skulle ha hållit den historiska andelen, infras andel historiskt konstant, och skriver fram utvecklingen med KIs långtidsprognos, så skulle man satsa ungefär den här summan. Så det är klart att man använder det så kallade reformutrymmet är ju då det här, eller man säger. Så att bara som att få en liten visa på skillnaden vad man säger och vad man gör. Men som sagt, totalt sett så blev det en liten uppgång i fjol, och det var ju lokaler och anläggningar som gjorde det, medan bostadssektorn tyngde hela branschen. Och i år så är det ju snarare bostäder som dämpar den negativa utvecklingen. Och först nästa år så är det bostäder då som kommer dra branschen när de övriga delarna mer eller mindre planar ut. Alla är kaffesugna, tror jag. Ja, du har frågan. Du nämnde att du har kollat nya prognosen. Har din bild förändrats någonting utifrån det du visar nu? Så är det mer eller mindre negativt och positivt? Nej, alltså.